Ok, Michel. Gör det nu. Glad penis. Det visar rikskriminals... polis... poliskriminal, bla bla bla. Vad heter de? Frågan är hur man skulle illustrera Widerstedt i ljud. Ja, nu kör vi. John Alverbåge. Alltså, jag tyckte jag klarade mig rätt långt på den där signalen ändå. IFK Göteborgs målvakt John Alverbåge. Alltså, sämst. Jag tar ju den. Ja, må riva Varbergs gegle. Alltså det är verkligen svårt idag. Jag lever med alltså jag stammar idag också. Det är sant, det kan visst hända. Ja. Spökningen är inte, det är skitsamma. Men tänk så här, allt. Det händer visst att de spyr upp bajs från munnen. Spyr, men det är fysiskt omöjligt att få det. Nej, nej. Det är de gör det. För annars så sprängs de. Det är som ormar som så här hostar upp olika typ antiloper och sånt. Hoppas det går riktigt jävla dåligt. Jag vill få det här gjort. Men polisen! Jag orkar inte. Funkar inte den andra? Enligt åklagaren ska man... Det var bara för fläkten jag gick på. Det är hans fru. Är det ens fru? Vad jobbigt! Exklusiv. Fan! Exklusiv. Den här dagen suger för han säger att jag vill gå hem.